STEP står alltså för Scandinavian Transplant Exchange Program, och det är ett sätt där vi försöker matcha donatorer av njurar med mottagare. Och det är ju de fall när det finns ett par där mottagaren och donatorn inte passar ihop på grund av vävnadstyp eller att blodgrupperna inte passar. Och då kan man titta på andra par som inte passar. Och det låter ju inte så komplicerat, men det är svårt, om man har liksom två så är det svårt att få att A ska passa till B. Det blir mycket lättare om man har 25 stycken i lådan, för då blir det väldigt mycket mer sannolikt att man får träff och att man hittar någon som passar väldigt bra till någon annan. Att fyra gånger om året så har vi, då tittar vi i den här lådan, då samlar vi upp så många par som möjligt i lådan, och då är det ett dataprogram som ser vem som skulle kunna passa med varandra. Det svåra är sen när man får en massa möjliga kombinationer att välja de byten som är bäst. STEP gör liksom reklam för hela den övriga levande donationsprogrammet också, så tror jag att man kan hitta fler möjliga levande donationer. Det är ju bara att det gäller att sträcka sig lite längre ut. Med Sverige så var det ju svårt att få fart på det, för det var för få par i lådan. Med Danmark också så blev det helt plötsligt mycket mer än vi trodde. Och det var nästan så att vi transplanterade bort alla som var i lådan. Och får man då med Norge och Finland, Island kommer ju med någon enstaka, och det är på gång alltså. Jag tror Finland kommer först, då kommer det bli, man får en ännu högre frekvens. Vi började ju i Sverige och då gjorde vi 7 stycken byten, och sen så har vi då i det skandinaviska programmet mellan Danmark och Sverige hittills bytt 18 till, och nu har vi 3-4 byten som vi håller på, så vi har 11 till byten på gång. Så det är nog, innan året är slut, är det väl 30 extra transplantationer som har gjorts i Skandinavien tack vare detta. Det finns även initiativ för man ska göra det internationellt över hela världen. Det finns dock en begränsning i att transporttiderna ska vara rimliga, kanske en 3-4-5 timmar, inte mer. Därför tror jag det kommer att vara begränsat. Och det kanske krävs ett upptagningsområde på 25 miljoner för man ska få ett optimalt program. Sen tror jag inte det blir så väldigt mycket effektiva. Så jag tror vi kommer hålla oss inom Norden. Och det är också för att det krävs väldigt mycket förtroende mellan de olika centren. Man ska veta att man kan lita på att de tar ut njuren på ett bra sätt. Och vi har väldigt mycket stort förtroende inom Skandia Transplant, där vi har jobbat ihop i många år.